Johan Untersteiner kommer till HV med tre stycken tipset och Sofie Eriksson som sköter vilken av dem? Två av dem. Två av dem? Ja, okay, två tipsettor idag? Ja, det har jag. Blir man lite extra taggad då eller skiter man i sånt? Det är klart man blir taggad. Vilka är det du sköter? Cuba Libre Ice och Do You Cash In. Är de lika eller olika som helst? Ganska olika. På vilket sätt? Den ena är ganska stressad och den andra verkar än så länge tycka att det är ganska, ja, men ganska lugnt och fint. Vilken är stressad och vilken är lugn och fin då? Du Cash In är väldigt stressad. Det är ready cash på den och det brinner ganska lätt i huvudet. Hur gör man som skötare för liksom att få dem att kyla ner sig då? Man försöker ta det så lugnt som möjligt och gå efter rutiner väldigt mycket och man lär sig dem. Vad har du för rutiner idag? Vi ska bara jogga lite lugnt i uppvärmningen. Ta det så lugnt som möjligt, inga tempon. Försöka hålla honom lugn bara. Kort distans, spår 1, det är ju ett lite så här halvstressigt spår eller? Ja, och han är inte bara den man skickar iväg från start heller. Så att det är lite knepigt läge där. Ingen spets på han? Det tror jag inte. Någon ändring i utrustning eller rutin? Nej, det kommer gå precis som vanligt. Han funkade jättebra sist efter comeback. Du är i V54 då, Cuba Libre Ice. Skönt namn och skön häst tycker hon när den vann här senast. Ja, jättefin häst som är jättetrevligt steg. Spår 5 i volten, ja, det vet vi ju inte än vad som händer. Men nu är en i struken innanför så att förhoppningsvis går det. Och som sagt, det är en jättefin häst. Ändrar det något där? Nej. Han känns lite mer säker då än den första. Ja, han är lite mentalt säkrare i huvudet. Ni har Ravinsky i V5 avdelning 5 då. Spår 11, 1600. Spår 11, 2000 meter va? Nej, var det 1600 också? Ja, det är 1600. Oj, ja, det är väl inte helt optimalt. Men han har gjort jättefina lopp på slutet. Han vinner inte så jätteofta den här hästen. Nej, vi kan väl hoppas på att han får sätta dit den idag. Han är värd det. Gör det någon ändring i utrustningen? Nej. Bästa chansen av era tre? Cuba Libre Ice skulle jag säga då. Får du fira med en sån om den går och vinner då? Ja, det hade varit gott. Lycka till! Tack så mycket!